Det har blivit dags för Skogsfredag avsnitt 240. Det är den 11 oktober idag, Torbjörn, 2024. Ja. Och vi sitter där och fryser, i alla fall jag. Inomhus. Inomhus, ja. Det är hemskt med man-cold. Ja, och på en riktig man-cold. Så jag vet inte riktigt vad det är. Jag känner, på något vis så känner jag mig på ett sätt friskare än någonsin. Men samtidigt så åker jag dit med otroligt mycket skit. Jag vet inte riktigt vad det är, vad det är som händer. Men nu är det så. Det är andra gången sedan i somras, va? Är det inte det? Ja, kanske. Jag vet inte. Det, ja. Det händer ibland. Men nej. Så det blir en inomhuspodd. Jag står också inne, men det beror inte på att jag har någon man-call. Det är mer liksom av praktiska skäl kanske, att jag hann inte ut. Ja. Så det blir inget fågelkvitter idag. Men det blir andra grejer. Vi har lite nyheter. Ja, men vi har väl lite nyheter. Ja. Det är väl lite spännande. Vi kör första reklamavsnittet av Skogsfredag, alltså där vi har en kund helt enkelt som vill vara med. En sponsor. En sponsor, ja. Och det tycker vi naturligtvis är lite kul. För det är ju det går ut på för oss. Vi driver ju företag. Ja. Eller hur? Det gör vi. Vi driver företag. Vi lever ju på det här. Ja. Och vi har fått rätt mycket förfrågningar på, framförallt i år, ska jag säga. Vi har ju hållit på ett par år med podden, men i år har det börjat komma ganska mycket förfrågningar. Vi har väl inte varit riktigt mogna, och vi har väl sagt också att vi kommer inte stå här och driva reklam med våra egna röster och propagera för något speciellt. Utan om vi pratar om en produkt eller ett företag, så är det för att vi är intresserade av det eller tycker att det är spännande eller intressant. Men vi upplåter plats för reklaminslag, och det första i historiens första reklaminslag i Skogsfredag kommer nu. Ja, det kommer nu, och med det så är det slutpratat om reklam, kan vi säga då. Är du nyfiken på vad din skog är värd? Med Areals värderingssnurra kan du få en snabb och kostnadsfri uppskattning direkt på nätet. Oavsett om du funderar på att sälja, köpa eller bara vill ha koll, ger värderingssnurran dig en tydlig bild av värdet på din skogsfastighet. Gå in på areal.se och testa. Det tar bara några minuter. Ja, vad ska vi prata om annars idag, Torbjörn? Ja, det är väl som alltid att det har hänt en hel del, men lite snabba klipp. Plock ifrån nyhetsflödet här, såg att det här företaget som heter Air Forestry, som håller på att ta fram en drönare som gallra första gallringar från luften med lite skördaggregat hängande, har tagit in 100 miljoner i nytt kapital till en värdering av 290 miljoner. Det är inte illa. Det är inga små pengar. Nej, och, det är det verkligen inte. Det vittnar väl om att någon tror på det här. Eller? Någon tror på det här, ja. Det finns ju pengar som är redo att gå in, för det är klart att riskkapital är riskkapital. Va? Sen går man ju inte som delägare, som att man tror på företaget. De grundarna späder ut sitt ägande ganska rejält antagligen. Då. De räknar med att de skulle kunna omsätta 100 miljoner om, jag kommer inte ihåg vad de skrev för tidsperioden, om femårsperioden och sånt där. Och att det finns en stor affär i gallring. Och det här kan ju ställa om ganska mycket. Men jag tänker, om man skulle sätta det i något perspektiv. Jag såg en annan notis också som är väldigt rolig, om Malva. Som är utsedd till ett så kallat gasellföretag i Dagens Industri. Mm. Och för att bli det så ska man ha dubbla sin omsättning på 4 år. Man ska ha varit lönsam varje år. Man får inte gå back, utan man ska ha haft lönsamhet, ett resultat. Mm. Och all tillväxt ska vara organiskt, alltså den ska inte komma för att man har köpt fler företag, utan den ska vara genererad av att man har utvecklat sin verksamhet. Då. Så det är ju kul, alltså det är ju en skogsmaskintillverkare som är relativt ung i sammanhanget och som har lyckats väldigt bra på senare år. Då. Ja, men Malva omsätter, Malva omsätter 162 miljoner, så kan du jämföra det med 100 miljoner som Air Forestry har dragit in då. Mm. Ja, nej, det är roliga perspektiv naturligtvis. Men samtidigt så får man ju ändå säga det. Jag tycker det är kul just med Malva. Jag vet att
Magnus som startar Malva, han startar ju samtidigt även ett konto på Skogsforum när det begav sig. Typ finanskrisår nästan pratar vi ju då. Så vi har ju varit med den här resan också. Han har ju skrivit på Skogsforum också. Så vi är ju med från allra första som i princip nästan var någonting. Prototypen var ju nästan åt fyrhjulingshållet med vagn, va? Ja. Och vilken resa sen. Ja. Det är riktigt imponerande alltså. Och lyckats och slå sig in och göra affär på det här. Jag tycker det är starkt. Ta en marknad i ett så, för man ska veta att det är marknaden för skogsmaskiner, speciellt om man kommer in emot proffssidan, de här som ska gå heltid hos professionella entreprenörer. Det är ju ett getingbo alltså. Ja, det är ett getingbo, och speciellt med den kategorin man kommer in med också, så är det ju uppförsbacke, skulle jag vilja säga. Det är ju ingen, det behöver man inte hymla över, utan det finns uppförsbacke. Dels hos förarna, att man vill inte sitta i typ en massa moppe, som man brukar säga ibland att, det låter, att de heter. Men det är nog det lilla. Det stora är ju att välta omkull skogsindustrin som vill ha stora maskiner för att kunna ha höga uttag. Ja, och Malva med flera av mindre tillverkare, det är inte unikt Malva utan det gäller alla. De har ju lagt ett fokus på sitt varumärke med att mindre uttag och gallring. Mer träd kvar till slutavverkning. Och då kan man ju snacka upp för spacke. Men någonstans under resans gångar så har det ju börjat bita det här ju. Och jag tycker det är jättebra. Jag tror att de har passerat krönet, de tror inte det, för att idag så är ju massavedspriset har gått upp så pass mycket så att det går att se och klara den här ökade kostnaden som det blir med mindre maskin, framförallt mindre skotare då. Och det är ju så pass att det finns lite pengar över till entreprenören. Ja, också. Och sen så har du kopplingen där vi började också då, där, om vi ska gå full bananas liksom, Air Forestry, som gör samma resa plus, men de gör det på steroider. De börjar ju prata om fossilfri avverkning, det är nummer ett. Från luften, jag menar, det är just tekniksprånget där är ju brutalt. Stickvägsfritt, ja. Och sen så gör de ju en grej av, jag vet, jag läste det på intervjun på Dagens Industri, att man, Air Forestry tror att om man använder Air Forestry brett så kan man spara så pass mycket skog i gallringarna så man har 20 miljoner ton koldioxid mer i skogarna, i svenska skogar över ett år. Ja, det vill säga 20 miljoner mindre kubikmeter i massaindustrin per år. Ja, eller 23 miljoner eller vad det nu kan bli då. Ja, så det blir, men skogsbolagen är ju med någonstans, kanske inte som investerare, men de har ju varit med lite, de kikar ju på det här, de är med på något hörn och tittar nyfiket. Ja, men ska man, men jag skala, tänk lite mer pragmatiskt, tänk på ur ett svenskt perspektiv, så kan det ju vara väldigt bra för aktiebolaget Sverige, som man brukar säga ibland, att det kommer helt ny teknik om det senare skulle dessutom slå. Ja. Men då är vi ju förgrundsland i en ny typ av gallring. Precis. Det spottar man och inte. Det har vi ju varit när det gäller skogsteknik, avverkningsteknik, så har ju Sverige tillsammans med Finland då varit, vi är ju världsledande helt och hållet när det gäller avancerade skogsmaskiner som ju står för en väldigt stor andel av världens avverkningar i vanlig skogsbruk i alla fall idag. Det har varit ett framgångskoncept. Man behöver inte åka, eller man kan åka väldigt långt hemifrån på skogsmässor och på skogen, så är det välkända varumärken överallt. Ja, definitivt. Ja, det är jättekul. Gäller väl även lite på små skogsmaskiner också, fast där har vi motståndare från Tyskland som är rätt aggressiv. Det fick jag reda på i tisdags nämligen, om vi ska ta lite om det. Okej, ja. Nej, det var Stihl hade en sån här produktdag i tisdags. Så jag var nere i Göteborg och fick en genomgång av nya produkter för 24-25. Ja. Och det är ganska intressant. Det är ju, faktiskt så är det ju så, det är ju sånt vi har pratat om redan på Skogsforum i mångt och mycket. Jag fastnar väl för 2,5 produkt specifikt.
ungefär. Men två stora produkter som vi redan har bokat in test på. Det kommer på Skogsforum. Så nu är vi äntligen igång med tester igen. Det har ju varit lite dåligt med nya produkter annars. Ja, under en period. Det kommer 2025 kommer att bli rätt mycket, tror jag. Ja, definitivt. Då ska vi prata klarspråk då, så är det ju att STIHL släpper en ny MS-400 motorsåg, en 63 kubikare tror jag ungefär, någonstans där, som troligtvis kommer att skåpa ut den gamla MS-362 då. Och dessutom bli en rejäl utmanare till Husqvarna 560. Men det som är intressant då, det är ju att utan svärd och kedja och ingen bensin i och ingen olja, så väger den 5,5 kilo. Så den är alltså, du har nästan 4 kilowatt ur den här sågen, och så väger den nästan som en 50 kubik såg gjorde för några år sedan. Ja, det är produktutveckling. Ja, och det märks att STIHL, de har tänkt på det också. Det kanske inte ska gå händelserna för mycket i förtid där, men jämför man, vi testade ju den gamla MS-400, den som var med magnesiumkolv, kolon där, tror jag. Ja, vi körde lite aspunkt runt löskogshängnet med den då. Ja, precis, den var ju ganska bulkig. Det var ju liksom en sån här typ som man fick en sån här 70 kubik såg i handen när vi gick runt med den. Den vägde, vi tyckte väl att den var i övre skiktet för vad vi klarade av viktmässigt och sådär, men annars var det ju bra. Men den var rätt bulkig, stor. Och det har man ju tänkt på nu, för titta, jag har ju känt och klämt på den här MS-400, den nya nu då. Och den är ju mer åt 50 kubiks snittet i när det kommer till hur man håller i den liksom. Så den är liten också. Eller liten. Du förstår vad jag menar. Ja. Så det ska bli superkul. Sen så är det så, den släpps ju någon gång mellan första och andra kvartalet 2025. Så vi är en bit fram på den. Men ändå kul. Sen nummer två, om vi ska fortsätta med den då, så är det ju, och det är någonting som jag tycker är väldigt häftigt faktiskt. Men STIHL släpper en batteriröjsåg för skogen. FSA 400, och den finns i två versioner. Men den som heter K på slutet, den har rätt riggrör och kommer enbart med röjsågsklinga, så det är en fullblodsröjsåg. Och det som är intressant med det här nu då, det är ju att den här kände jag och klämde jag på lite också. Den här är pulver i alltså. Ursäkta. Så de röjsågarna vi har haft innan, STIHL har ju haft till exempel FSA 135 tror jag, va? Den har vi testat. Och sen, men den som kanske har varit mest i ropet det senaste året är Husqvarna 535 EFR. Som också en batteriröjsåg som vi gjorde rätt rigorösa tester på också. De hade ju typ 1,5 kilowatt i effekt. Och var det någonting som det kanske klagades på, så var det liksom att men de mäter ju inte upp mot en typ FS 480 i kraft. Men nu jäklar gör de det. För nu snackar vi 2 kilowatt. Nej, så in alles så känns det ju som att den här nya batteriröjsågen som kommer första kvartalet 2025 nu då, kan bli en väldigt häftig såg för skogsägare naturligtvis, men även för kanske entreprenörer. För det, man märker ju det, att tar du linjeröjning och sånt där, så börjar det liksom komma med klimatanpassning och fossilfritt och allt vad det nu kan vara. Och har man då en 2 kilowatt såg som inte skäms för sig, så kanske det funkar. Ja. Det återstår att se naturligtvis. Du har ju pensionerade skogsröjare, pensionärer som tycker det är kul att röja skog, som inte har lust att köra 8 timmars pass med fullt blåse, men det kan passa bra att ha ett eller två batterier. Ja, ett arbetspass också. Den målgruppen definitivt. Jag känner igen. Ja, men så är det ju. Och sen så det finns ju en sak som man säger och en annan sak som man gör. Det gäller ju även alltså de som kanske inte är pensionerade. Och det tror jag tyvärr då, om nu blir det hard talk här, Torbjörn. Men jag tror det är en killgrej.
För det är ju, jag vet, det är bara att gå till sig själv. Att om man tittar på om man ska ha en batteriröjsåga, ja, vi ska se, det ska räcka 8 timmar. Ja, fasiken, alltså jag behöver ju 9 batterier då. Oj, ja. Det är ju hur mycket pengar som helst. Men sen när man väl står där ute så är man ju totalt slut efter 2. Ja. Nej, men vi får väl börja på att träna upp oss lite då inför nästa år så att vi orkar köra några bra arbetspass med sågtester, för det kommer att bli en hel del, och det kommer ja. Att bli från Vätterhållet här också lite grejer som ska provköras, får vi tro. Ja, absolut. Så är det nog säkert. Det laddar vi för. Men, det laddar vi för. Ja, jag tänkte vi skulle prata lite grann om SVT granskar, men innan det, jag kom på en annan grej faktiskt som jag också, vi pratade här förut med att det finns kapital som är intresserade att gå in i skogen. Jag dök på en sån här en annan dag som det var rätt intressant att se liksom, jag vet inte, jag kan inte värdera hur pass bra eller dåligt, men ett företag som heter Naturskog som är någon form av entreprenör som har startat avverkningar och skött lite kommunskogar och annat och som har köpts upp av investerare. Alltså investerare som inte har direkt bakgrund i, men som ser potentialen att försöka bygga ett nytt skogsbolag och köpa virke från skogsägare och handla med virke och som har tillväxtambitioner och kapital. Då. Mm. Det är också lite nytt, för det har vi inte sett den typen av liksom investeringar, att man går in och bygger skogsbolag i konkurrens med de som finns. För det, ja, vi får se, vi ska hålla lite ögna på det där och se vart det tar vägen. Men, ja, men absolut. Jag är inte förvånad. Nej, det finns möjligheter. Men det är det här skiftet som vi har pratat om, det öppnar ju upp nu. Och jag tror att det här är ju bara någonting som många har gått och sniglat på, men kanske märkt att men det går inte, för vi lever i ett oligopol liksom. Det är 230 kronor fubben för massa ved, punkt slut. Och sen så kom energi, brännveden och damma på, du har Rysslands krig, du har det ena med det tredje, och vips så bara hände allting på en gång. Och det är liksom, det är som att kasta upp alla saker i luften. Så jag är inte ett dugg förvånad av att folk börjar hugga efter saker nu, och det tror jag bara är bra. Det tror jag är jättebra. Ja, men jag tror att det är väldigt spännande. Ja, det är superspännande. Men du, vi ska prata lite om SVT:s granskar. De startar en ny... Ja, SVT verifierar vad det var. Ja, så kanske heter verifiera. Det är väl lite amerikansk modell att gå in och titta på fakta och se. Stämmer det inte? Ja. De har gett sig på skogen. Ja, det var en av grejerna de började att verifiera. Att gamla kära ämnet för den här artikeln i tidningen Nature från JRC, där de sa att det var en abrupt ökning av avverkningarna i Norden. Ja, det är ju några år sedan den kom. Vad kan det vara? Ja, det. 2-3 år sedan. Ja, men den har levt sitt liv. Ja, det var ju förvånande. Den har åldrats väl. Berätta lite bakgrunden på den. Nej, men jag, i bakgrunden från allra första början, varför det initierades, det vet jag faktiskt inte. Men jag gissar att JRC då som är ett forskningscenter som EU, som ligger under EU. De finns i Italien. De sysslar ju med all typ av forskning. Så de har ju även en avdelning för där skogen också är med. Och jag tror att genom Parisavtalet och genom LULUCF och genom klimatförändringarna och allting sånt där, så börjar de att titta på liksom, kan vi... Vi har noll koll på hur mycket som avverkas i Europa. Finns det något sätt vi kan kolla det på? Mm. Och då gjorde de ju ett case där de använde data från satelliter som kom från universitetet i Maryland, som har hållit på med det här i ganska många år. Och jobbar med satelliter och ja, avskogning, men även påskogning om man kan kalla det så. Då. Alltså hur mycket det avverkas, hur mycket det växer och allting sånt där. Mm. Så det datasättet på typ, jag vet inte, 200 gigabyte eller någonting, började de ju använda. Och sen så kom de ju fram till att de gjorde en artikel när de hade fått ut då hur det såg ut i Europa. Och de tyckte sig se att det var en... Och då jämförde de mellan två olika satellitkörningar med olika... Ja, de jämförde år för år. Tidsintervall emellan dem.
Ja, det är år för år för år. Så det, ja. Jag tror det är från 2002 till 2021, tror jag. Så det finns ganska... Men, så, och det var ju att de såg att, att avverkningarna ansåg de hade ökat väldigt mycket, speciellt då i Finland och Sverige. Där har du väl liksom grunden till det hela. Sen så blev det ju ramaskri... Det blev ett himla rabalder. Det blev ett himla rabalder där, där både Finland och Sverige på till och med politikernivå gick ut och Skogsstyrelsen var ute, SLU var ute och det var liksom... Ja, det var en shitstorm kan man kalla det. Och ifrågasatte det här. Med rätt visade sig till en viss del. För då var det ju som så här att när JRC hade jämfört, så hade de jämfört rakt över, alltså satellitdata från 2008. Kunde de jämföra med satellitdata från 2018, bara för att liksom göra en statistik. Ja. Och då visade det sig att de bytte ju satellitsystem 2015. Så då fick de högre. Det blev mycket bättre. Ja, det blev mycket bättre. Och då, där fanns ju, jag kommer inte ihåg exakt nu, men där hade de alltså inte tagit hänsyn till den här förbättringen. Så det var inte så mycket högre eller avverkning som JRC sa. Så JRC gick tillbaka, för det här blev publicerat i Nature. Och JRC tog åt sig, gick tillbaka och publicerade ytterligare en rättelse i Nature. Där de sa att ja, här hittar vi ju fel faktiskt. Så nu har vi gjort om, så avverkningarna har ökat, men inte riktigt lika mycket som vi sa från första början. Och så sa de att, jag kommer inte ihåg exakt nu, men de har ökat ändå. Och det är ju därför det här har levt kvar, för JRC står på sig. De tycker att nu känns det bra. Men eftersom det blir liksom en anklagan mot Sverige och Finland då, så blir det liksom jobbigt då när det inte stämmer mot riksskogstaxeringen. Och det är väl där du kommer nu då, med att på något sätt så börja SVT verifierar med att ta det här caset. Ja, de backar ju bandet helt i princip och tog väl fasta på den kritiken som hade gjorts emot JRC då. Ja, sen så jag kan tycka, och det kanske vi ska börja med att säga då, att vi anlitar ju Anton Holmström på Katam. För vi vill ju titta på hur kan de här, hur kan satellitdatan som JRC använt stämma överens med laserdata som vi ändå har här i Sverige? Och då tog ni den senaste braiga datan som har bra upplösning och som man väl inte hade, man ifrågasatte väl inte den datan så mycket egentligen, utan det var ju mer liksom jämförelse mellan två olika... Nej, det är konsensus. Alla tycker ju att det, och visst, det har blivit bättre. Och det var ju därför vi gjorde det. Jag tror vi tog 2016 till 2021, om man inte minns helt fel. Det är det vi har kört på och jämfört det med laserdata. Och det vi kom fram till, eller det Anton, för det var han som gjorde körningen. Och detta finns i en artikel på i skogen.se, som är några år gammal nu. Men det vi kom fram till, det är att sanningen troligtvis ligger någonstans mitt emellan. Mm. Riksskogstaxeringen har för låga siffror när det gäller avverkning. Och JRC har för höga. För de får med, dels så använder de så stora pixlar, så pixlarna kan bitvis gå över i skog och så räknas det ändå som avverkning. Men sen så kommer det med gallringar också. Hårda gallringar ser satelliterna. Men det som vi kom fram till och det som jag tyckte var väldigt intressant, det är ju att sanningen troligtvis ligger någonstans mitt emellan. Och då kan jag opponera mig lite när SVT då helt, de verifierar ju med hjälp av riksskogstaxeringen. Ja. Och riksskogstaxeringen har ju stått på barrikaderna och talat om vad dåligt JRC mäter. Så ja. De väljer att verifiera med en part i målet, och det kan jag tycka, det kan jag ha svårt för faktiskt. Ja, jag hängde upp mig lite också på, för det var ju ett litet inslag där de intervjuade Jonas Fridman på riksskogstaxeringen och där de frågade, har en verkligen inte avverkning ökat arealen och volymerna? Jo, sa han, volymerna har ökat tack vare att det finns mycket mer kubikmeter i skogen nu jämfört med för 30-40 år sedan, tror jag han sa, 35-40 år sedan. Och det kan nog stämma i och för sig, men tittar man på, jag tittar på Skogsstyrelsen på avverkningar, hur det ser ut här på
och även riksskogstaxen här. Och tittar man på riksskogstaxens siffror så har vi ju ökat slutavverkningsarealen från 2014 till 2020 med 33%. Så det är inte bara att det var mer kubikmeter. Det är bara 10 kubik mer per hektar under den tidsperioden. Ja. Men vi har ökat liksom, och då är det 5 års medelvärde det här för riksskogstaxen. Och då har ökat med 61 000 hektar slutavverkningsareal på en ganska kort tid. Och så är det klart att avverkningen har ju ökat här, även om inte man lyckas fånga upp allt i riksskogstaxeringen då. Ja, precis. Så det gör det ju väldigt intressant. Vi har ju ökat avverkning i Sverige ganska rejält under den här perioden. Vi ökar med 18%. Men slutavverkningsarealen har ökat med 33%. Så att det är ju inte liksom... Han har ju... Jag tycker att det är lite missvisande. Ja. Det tycker jag också. Och det som är intressant, det som kanske är liksom nästa grej att gå på här, som, och detta har ju varit på, jag tror till och med vi har nämnt det i podden, men det som Anton gjorde åt oss, alltså att jämföra med laserdata. Vi har alltså laserdata, snart aktuella data för hela Sverige. Då jag tror de flyger det sista upp i norr nu. Och det andra är om brevet, eller? Ja, det andra flygningen. Ja. Jag förstår ju naturligtvis att det här är en ögonblicksbild, men varför har man inte publicerat någon form av analys som jämför laserdatat mot riksskogstaxeringen? Ja, det har vi pratat en del om, och jag funderar också mycket på det här, för att det borde ju... Alltså laserdatan är väl relativt bra. Alltså det är vissa typer av skogar som den missar, men det, totalt sett så anses den vara relativt bra för virkesvolymen i alla fall. Det är jättemycket ålder och andra saker som tas i inventeringarna, men volym och trädhöjd och sånt har rätt bra koll på. Visst. Nej, men jag tror att anledningen är att det är så känsligt läge. Dels genom Parisavtalet så används den här datan för att mata in i LULUCF. Och där har vi, det är pengar det börjar handla om där nu. Det är politik och det är pengar. Och då blir det känsligt med en gång. Men man skulle ju kunna önskat högt i tak. Alltså trots att det är känsligt så skulle man kunna önska att det kunde varit högt i tak. Att vi, ja men... Så här, vi har gjort en analys på det här, så här ser det ut. Vi säger inte att det här liksom stämmer. Nej. Vi tror fortfarande på att vi ska leverera siffror till LULUCF via riksskogstaxeringen. Men nu har vi gjort den här ögonblicksbilden här. Mm. För den här... Ja, den är otroligt intressant att se. Ja, och den är... Jag kan sätta rätt mycket pengar på att den är gjord. Det skulle vara förvånande om ingen har tänkt tanken att man skulle kolla och jämföra det. Kanske inte hela landet, men i alla fall tillräckligt stora områden för att kunna jämföra och se. Nej, och sen, jag ska inte ta gift på det, men det som finns öppen data om laserdata, alltså det som Kreti och Pleti, du och jag, kan ladda ner och använda oss av, och det vi har använt, det kallas just för skoglig grunddata. Och tittar man på hur man har tagit fram det, så har man gjort en referenskörning mot fasta provytor. Nyligen inventerade fasta provytor i riksskogstaxeringen. Så skoglig... att man kalibrerat skoglig grunddata utifrån, det är inte råa laserdata, utan det är liksom... Jag vet justerat. Inte. Eller? Men, det, jag vet inte. Men det står att skoglig grunddata är inte rå laserdata, utan den är körd via fasta provytor med riksskogstaxeringen som referens. Så det bara där visar ju på att den körningen är gjord. Ja, spännande. Ja, det är jättespännande. Så det är väl någonting som vi kan kanske trycka på vidare, för det hade varit väldigt intressant. Jo, men det är intressant. Vi famlar ju lite i blindo. Det är 9-årsmedel, det är 5-årsmedelvärde. Ja, gudryggen försvinner. Mycket. Ja. Och medelvärdena förstör ju liksom hela känslan av aktualitet på något vis. För du kan ju gömma vad som helst i ett medelvärde. Ja, men lite nästan. Så. Och det är ju det som är lite tråkigt. För jag menar, då är det ju nästan så. Då måste man, har man den vetskapen om att man jobbar på det sättet, då måste man kunna ta hård kritik också, för det blir störande att man inte kan använda datan på rätt sätt. För genom att man till exempel har 5-årsmedelvärde så blir det ju, jag menar, det visar med all sin tydlighet i att det inte är tillräckligt bra för att leverera till LULUCF, utan där har man ett eftersläp på 5 år för att man vill använda de fasta provytorna.
Och bara en sån sak. Och det var ju faktiskt ju... i artikeln. Jag var ju någon representant för Skogsstyrelsen som jobbar med den här typen av data som efterlyste mer detaljerad data. Men Riksskogstaxen säger att det är jättebra som vi ska inte ha. Vi behöver inte mer, säger de, utan det är bra med riksskogstaxdata givetvis. Då. Ja, ja. Men Skogsstyrelsen sa ju att vi riskerar att komma på efterkärken, för det är många länder som går in på mer detaljerad aktuell, alltså där man tar den här ögonblicksbilden istället för att ta 5 års medelvärden då. Sen kanske, alltså det är väl som med all sån här statistik och stickprov, att den kan ha fel källor, men kan du kalibrera dem och titta på stora, tillräckligt stora datamängder, så kan det bli ganska bra och ganska rätt så. Ja, så det är det hela. Ju, så är kanske det oftast. Man inte kan bryta ner det på sockernivå eller på fastighetsnivå, men Skogsstyrelsen pratar om enskilda träd, och det är väl inte gärna riktigt. Nej, det är väl inte. Men, ja. Men du, ja, vi är... Vi är sena. Vi har passerat för en halvtimme. Kul för dem skyller, som tycker att det är kul. Vi skyller på sponsorinlägget. Det förlänger oss lite grann. Vi kör det en gång till, Fredrik. För det är ändå lite nyhetens bra på premiär. Ja, vi avslutar med det. Men vi passar på att önska alla en riktigt trevlig helg idag. Så får ni ha det så bra. Det gör vi. Så hörs vi nästa fredag. Ja, det gör vi. Hej då. Är du nyfiken på vad din skog är värd? Med Areals värderingssnurra kan du få en snabb och kostnadsfri uppskattning direkt på nätet. Oavsett om du funderar på att sälja, köpa eller bara vill ha koll, ger värderingssnurran dig en tydlig bild av värdet på din skogsfastighet. Gå in på areal.se och testa. Det tar bara några minuter.